Okej, det är ny månad med Inside Expect och vi är tillbaka. Det är ny månad, gamla regler, en bank och dubbla degen som kommer levereras. Vi tittar återigen in på Premier League-matcherna, Serie A, La Liga och givetvis en tysk bank. Vi kan väl börja med det, Deutsche Bank. Vad har vi där, Anders Falk? Oj, där smäller det rejält. Schalke tar emot Mainz och en hemmaseger där ger 1,60 gånger pengarna. Schalke har börjat riktigt bra efter juluppehållet. De har gjort 7 mål på 2 matcher och 2 raka segrar. Medan Mainz brottas för att inte hamna i den absoluta bottenstriden. Och det här bör vara en enkel seger till 1,60 gånger pengarna. Om ni har följt programmet tidigare höstas så tippade vi mycket mot Mainz. Och Schalke har ju därefter gått som tåget. Så det är en bra bank, det är ett bra odds faktiskt. Känns så. Vi hoppar hastigt och lustigt vidare till Spanien där vi har hittat ett spel som ger över 2 gånger pengarna. Precis, dubbla degen. Och det är Mallorca som av tradition brukar vara hemmastarka men har inte visat sig från sin bästa sida i år kan man säga. De har vunnit 3 på hemmaplan och har 3 kryssmatcher också. Men nu kommer Real Betis på besök och det är inget jättestarkt lag. Men båda de här lagen ligger nere precis ovanför bottensträcken, så det är en oerhört viktig match för båda lagen givetvis. Men Betis borta statistik är skrämmande dålig och Mallorca har sett hyfsad ut efter jul- och nyårsuppehållet här i både Copa del Rey och i ligan. Så att, ja, jag går på hemmasegern här till 2,10 gånger pengarna. Beta mot Betis alltså. Den är bra. Precis. I övrigt så har vi Roma-Inter på lördag kväll och sen har vi även höjdpunkten i Premier League på söndag där Chelsea tar mot United. Båda Manchesterklubbarna har samma poäng nu. City spelar mot Fulham och bör ta 3 relativt enkla poäng. Men hur tror du söndagsmatchen kommer gå? Det blir oerhört tufft givetvis, men det känns som att United egentligen är lite starkare, men nu helt plötsligt så de hade målvaktsproblem innan, men nu har de riktiga målvaktsproblem för nu är Lindegaard skadad och De Gea är sjuk. Det kan hända att han kvicknar till på söndag, men det är klart att det är inget styrkebesked att spela med tredje keepern. Alltså, tidigare veckan så hade de både Rooney, Nani och även Ashley Young fortfarande skadade. Förhoppningsvis är någon av dem tillbaka tills på söndag. Ja, för United istället får vi hoppas det, men det gör ju att kryssspelet ligger nära till hands tycker jag. Alltså. Det känns som att det är 3,25 på krysset, det är 2,60 på Chelsea, 2,65 just nu på United. Värde lite överallt där, beroende på hur magkänslan säger. Precis, men jag som har mitt röda hjärta, jag går gärna på United i och för sig. Va? Så att, minst kryss klarar de det tror jag. Vi får heller inte glömma bort pre-match där Newcastle-Villa innan just Chelsea-United. Riktigt bra förmatch skulle vi kunna påstå. Ja, det är en bra uppladdning. Bra söndag. Det är ingen riktig supersöndag. Nej. Men det är mycket fotboll, mycket att spela på. Livespel, allt tittar ni på Expect. In och betta där. Även en ny februari-challenge där ni kan vinna en resa till sommarens stora fest. Vi säger inte mer än så. Ni får gå in och läsa på Expect. Precis. Har vi något annat att tillägga? Nej, egentligen inte. Utan lycka till med spelen och kör hårt. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra allesammans. Hej.